alla de invandrargrupper som finns i Sverige har ju med sig en massa matkultur, men det är väldigt lite av den som kommer oss till del. Varför ingen som öppnar en bosnisk restaurang istället för att bosnier driver en pizzeria till exempel? Man kan ju tänka sig att det skulle vara så att ju fler invandrare som vi har i vårt land, desto mer dominant skulle deras mat vara i vår matkultur. Men så är det inte. Det verkar ibland nästan vara tvärtom. I Sverige bor runt 60 000 iraker, men det finns nästan inga irakiska restauranger. Landets 1,5 miljon finländare får hålla till godo med totalt 2 finländska restauranger. Däremot finns det över 1,000 sushiställen. Trots att det bara bor 1,300 japanska medborgare i hela Sverige.